nazism har blivit först, som alla andra brädsporter runt om i världen, så är det här också en sport som är tvunget till att utvecklas. Och det ser man ju bara där, en pop-challenge. Det är ett trick där man liksom har skrivit så, man gör en kollo och så snurrar man brädan och så låter det glada. Are you feeling angry now? Have you so much fun? Let's go down the full helicopter. Let's go to alltid göra en grej, det är nämligen så att vi får med oss publiken, för det är kul och sjukt roligt att se att det är så många som har tagit sig hit för att kolla på det här. Vi vet inte riktigt hur det här kommer bli, men bara utav uppvärmningen så vet vi ju att det kommer bli någonting i alla fall. Jag är fruktansvärt nyfiken på vad han förstår med det. Vi såg bara, han gjorde några endo-stoppers och tack för det. Samarbete med Surface Paradise och Hip Curl. Ett applåd för allihopa! Och en stor applåd för alla som är till alla våra teamriders. Och som jag har blivit för en stor. Kan jag vinna?